Ni lyssnar på 105,5. Ja, då ska vi se. Har jag Stefan Nilsson med mig på telefon? Ja, det stämmer. Jag är här. Trevligt, trevligt och hjärtligt välkommen till Svalövs närradio, CMR 105,5. Ja, vad trevligt. Trevligt, trevligt. Ja. Jag har en skiva i min skivsamling som jag lyssnar på väldigt ofta. Och den heter Filmmusik Stefan Nilsson. Ja, Känner du till honom? ja, men det är jag. Ja, precis. Ja, just det. Ja. Jag är filmnörd ute i fingerspetsarna, så jag tycker det här är väldigt trevligt att få prata med dig. Ja, vad roligt. Vad roligt. Ja. Mm. Här har vi mannen som skrev musiken till Gabriellas sång. Ja, just det. Precis, det stämmer. Mm. Och den sången är det nog ingen som inte vet vad det är för någon. Nej. Känns det som, nej, faktiskt. Nej, men den ligger spridd väldigt mycket. Ja, precis, visst gör den. Ja. Ja. Men vi börjar inte där, utan vi börjar lite från början, tycker jag. Du har hållit på jättelänge, känns det som. Ja, jag håller på jättelänge. Jag skriver filmmusik på 80-talet, ja, tidiga precis. 80-talet. Mycket med Hasse Alfredsons filmer, Gösta Ekman, och när Gösta Ekman var Martin Beck i sin precis, rock, du gjorde exempel. Originalet där ju, ja, filmmusiken, ja, till de Beck-filmerna. Ja, de som var med original Sjövalvalmanet, ja, precis. De böckerna som det byggde på, precis. Ja. Ja, sen har det gått vidare med Billy August, Pelle Erövraren, Jerusalem... ja, det är nästan som jag inte kommer ihåg allting som... Ja, Juloratoriet och Skärgårdsdoktorn får vi absolut inte glömma. Ja, Skärgårdsdoktorn. Fan vet det den. Ja, det gjorde du också. Serien där, ja. Sen är det faktiskt så, någonting som inte finns på skivan nu, men det är Liv Ullmann berättar om sitt liv om Ingmar Bergman. Liv, ja, och Ingmar. Precis. Den är ganska ny på repertoaren och finns på DVD och går mycket på filmfestivaler. Ja. Skivan har ju några år på nacken, det har den. Det borde komma en till, alltså version 2.0 tycker jag. Ja, jo, det borde komma en till. Det finns material för en till. Ja, det måste du göra ju. Komma så småningom. Så att... det finns material för det, så att säga. Men jag tycker att skivindustrin har förändrats väldigt mycket. Ja, verkligen. Det vet väl du också om. Förstås. Ja, man behöver inte gå bort många år för att, för att se skillnaden där. Mm, ja, precis. Jag plockade fram boxen Lorry och tittade lite grann på där. Och mannen som sitter på pianot i bakgrunden är också du. Ja, det är jag, visst. Eller, jag jobbar. Ja, då är du nästan en grabb. Ja, just det, då är jag en grabb. Snackar vi också mitten av 80-talet här. Ja, det är precis. Fantastiskt. Men jag måste höra, hur kommer det sig att du gör filmmusik? Hur började allt detta? Nej, men jag halkar nog in på ett bananskal faktiskt, måste jag säga. Jag var med i ett fusionband som hette Kornet på 70-talet som spelade fusion rock. Sen kom vi upp i Norrbotten, kom till Stockholm, jobbade lite grann på Dramaten som husband, och där stötte jag på lite filmfolk som ville prova lite grann. Och sen vet jag att vi har Morrhår och ärtor med Gösta Ekman ganska tidigt där, till 80-tal. Ja, 86 kom ju den. Ja, just det. Yeah. Och sen så började det liksom rulla på med andra grejer, Hasse Alfredsson, och sen hörde Billy August av sig från Danmark, och det vandrade på liksom från film till film. Yeah. Så att det var ingenting som jag hade tänkt från början, men det var kul att hålla på med det och bara in i filmens värld. Och sen här kan jag säga att jag har ibland tröttnat på det. Okay. Så att det har man börjat ta paus ifrån det där, så att då har det kommit lite andra grejer. Att jag vet inte om du känner till Jubelsången. Jo, den Jubelsången, tänkte vi skulle komma till också. Ja, så, ja, just det. Precis. Yeah. Ja, den kan vi komma till. Men det är ju också att man vill
täcka upp filmrutan och göra lite annat också. Mm. Jo, alltså, det, jag kan förstå det, för det är ju hade det varit till 5-10 filmer, då hade du gjort musiken till så, men du, vi snackar ju 30-tal i alla fall. Ja, visst, precis. TV-serier och allt möjligt här. Jo, och det var även Lotta på Bråkmakargatan. Ja, det är väl den enda Astrid Lindgren-film. Ja, av de här som du gjorde. Yeah. Ja, just det, precis. Yeah. Så, jo, men sen är det faktiskt en film som också har gått nu som jag vill rekommendera. Den heter Optimisterna, en dokumentär om norska damer. De är mellan 70 och 98 år som spelar volleyboll. Ah, det är så den heter. Ja, det har jag sett, Optimisterna. Just, det var bra, nu vet jag vad den heter. Ja, just det, Optimisterna. Och den lär nog komma på tv snart och även DVD. Jag kan verkligen rekommendera den, för att den är dokumentär och den är oerhört livsbejakande och rolig. Ja, de säger det, att den ska vara fantastisk att se. Så att det var också lite annorlunda för mig, men jag får hoppa på en sån film faktiskt. Ja, ja, precis. Det var väldigt roligt. Och, så det är egentligen den senaste, jo, det var ju Marie Kröjer var ju inte så länge sedan heller. Ja, precis. Nej, det Marie var också Kröjer, en jättebra film den. Väldigt fin. Precis. Ja, om man fick komma in i Sören Kröjers helt tokiga liv. Ja, precis, det kan man verkligen säga. Ja, visst. Och Marie Kröjer fick ju inte någon karriär. Det var ju synd, tycker jag. Ja, precis. På hennes tid. Ja. Nej, men så har det varit med det. Och sen kom, och så var det Liv Ingmar. Då jobbar ju med den här indiska regissören Derai Akular. Ja, okej. Okay. Det var också väldigt spännande att han, en indisk filmregissör, får Liv Ullmann att berätta om Ingmar Bergman. Ja, precis. För Liv har inte tänkt göra några mer filmer, men han fick henne att göra den filmen. Det är den Liv och Ingmar är som... Ja, just det hon berättar. Ja, precis. Mm. Nej, det var nog ingen som hade räknat med att det skulle komma. Nej. Alltså, så ju. Nej, precis. Men det är också kul, tycker jag, när en regissör från ett helt annat land absolut gör filmer om i Norden. Va? Man, det blir liksom mera på ett annat plan än vad vi är vana att se. Ja, precis. Så det tycker jag var bra. Ja. Men det var väl... Jo, men Optimisterna, det var det senaste. Det ska jag kolla upp för jag kom ju inte på vad den heter. Då har man inte mycket att googla på. Nej, faktiskt. Det, men, precis, jättebra det, för det måste jag kolla upp, tänkte jag säga. När jag såg, det var någon i samband, om det var någon trailer, någonting inför programmet de visade, var väl kanske när den precis var färdig spelat eller någonting. Ja, just det. Ja, de är fantastiska, de där kvinnorna, och de åker och spelar mot krutgubbarna i Sollentuna. Okej, okay. Ja, härligt. Ja. Det ska vi kolla upp. Vi måste ju i alla fall här nämna att du har en väldigt känd kusin också. Ja. Och det är ju ingen mindre än Pugh Rogefeldt. Precis, det stämmer. Och det känns väl också, man kan väl säga att ligger, hur är det man ibland frågar liksom med musiken i släkten och sånt där, men man säger du och Pugh, finns det fler i samma omkrets som också har musiken i blodet, dina föräldrar? Ja, det kommer från min pappas sida. Han finns inte i livet längre, men han älskade musik, han längtade efter musik och ville väldigt gärna spela själv, men han ledde ett ganska hårt liv inom där han var jobbade i skogen och hårt kroppsarbete. Okej. Okay, yeah. Som drevs på den tiden, det var en annan tid. Ja, det är ju det. Ja, precis. Ja, visst. Men det ligger där från hans sida, och då ligger det på pappas systers son, det är Pugh. Precis. Yeah. Och vi har Pugh och jag. Jag var med i ett band när Pugh, det var på slutet av 70-talet. Då var jag med. Ja. Yeah. Så ni har spelat tillsammans alltså. Ja, det har vi gjort. Ja. Yeah. För han var inte med i Kornet. Nej, han var inte det. Men delar av Kornet var med på en turné med Pugh. Ja. Yeah. På slutet av 70-talet. Ja. Yeah. Jag läste. Du får rätta mig om jag har fel, men du har inlett
ett samarbete väldigt tidigt med Tommy Körberg. Ja, det har jag gjort. Att typ det börjar lite där om man ska. Ja, just det. 78 hade vi börjat vårt samarbete. Ja. Ja. Och sen håller vi på, säkert 20 år. Men efter de 20 åren så har det blivit en paus som vi båda har tyckt har känts bra. Ja. Han har gått vidare. Han har gått vidare lite med i andra, med andra musiker och lite mer gitarrbaserat, och jag har gått vidare i lite egna föreställningar och lite sånt där, vilket yeah. var ju skönt, va? Men yeah. vi håller fortfarande kontakten. Ja, yeah. ja. Yeah. Mm. När man gör filmmusik, hur går det till? Är det i regel en regissör som hör av sig till dig, eller det är en film som läggs ut och så får olika filmmusiksmakare höra av sig, eller hur är själva proceduren? Det är som film till film. Jag jobbar med Billy August och han hört av sig i väldigt god tid, så att han vill ha mig yeah. som kompositör. Och då har jag varit ute tidigt med manus och allting, så det har liksom varit så. Men sen kan det vara i andra fall där de liksom har väldigt bråttom och de ringer, åh, vi är försenade här, och kan du hoppa in i det här projektet? Okej. Okay. Det här har jag gjort förut, men nu tycker jag sånt är så jobbigt så jag tackar nej till sånt. Det blir för stressigt helt enkelt. Det blir för stressigt yeah, helt yeah. enkelt, va? Men sen den här Liv Ingmar till exempel, då har jag ingen aning. De sa, har hört talas om, jag sa, kan du skicka någonting? Det var i och för sig ganska bråttom, och då bara på chans så skickade jag en demo till dem. Så yeah. jag liksom, ja, åt det här. Och då har jag sett bara 5 minuter av Liv Ingmar-film. Oj, ja, det var inte mycket att bygga på. Nej, det var bara en teaser. Yeah. Och då sa de, det här gillar vi. Och för jag tyckte så mycket om teasern där. Och det bygger ju också på att man gillar samarbete med regissören. Att det känns bra, att det är bra energi. Ja, yeah, yeah, precis. Det är mest det. Och det fick jag med Dera Akular. Så att då, det gjordes på 6 veckor, gjordes den musiken. Det känns väldigt kort tid. Ja, det är kort tid, men det var för att det var så ett bra flow och yeah, bra, yeah. bra att jobba med det, right? Det flöt på. Ja, yeah, ja. Yeah. Är filmen i regel färdig när du sen börjar titta och lägger på musiken och så, eller hur? Ja, alltså till exempel om det är en tv-serie, då blir man ju inkopplad kanske när de har filmat 2 delar och sen så tycker de att det här börjar passa, och då lägger man upp ett bibliotek med teman och så som får prövas i de andra delarna. Ja. Yeah. Det blir ju ett sånt förfarande där, men annars så har man god kontakt i början, och sen kommer det liksom scen för scen som de skickar från klippbordet som yeah, man okay. tittar på och jobbar med. Ja, yeah, yeah. Så det är under klipptiden, kan man säga. Ja, man ja, arbetar. Precis. Ja, just det. Och sen precis. Läggs det ihop och sen så får man se så att det passar ja, allting, så att säga. Ja, visst. Ja. Ja, just det, Lasse Åberg, golfaren också. Ja, det är precis, den är ju också. Ja, ja precis. Mm. Det kan jag tänka ja, mig men det att, var det var kul att jobba med Lasse också. Ja, han verkar vara en sån ja. Kille som ja, han verkar vara så härlig. Ja, verkligen. Något sätt. Ja, precis. Ja. Ja. Om vi går till 2003 så kom ju Så som i himlen. Ja, just det. Var det någon som överhuvudtaget trodde att det skulle bli så stort som det blev? Dels filmen och dels då Gabriellas sång. För det, alltså, det blev ju så stort så att det gick ju inte sätta på någon radiostation alls. Den spelades överallt. Nej, det var ju... Jag vet att när Titanic kom, filmen Titanic... Ja. Yeah. Då var jag någonstans utomlands och då har du precis den här Celine Dion. Ja, yeah, man har Will Gone där. Ja, just yeah. det. Och då någonstans efter så tänkte jag att liksom, det finns en sång alltid som kan driva en film. Mm. Och när Så som himlen manuset kom, då var det ju i manuset att det skulle vara en sång. Ja, yeah, precis. Och då hade jag liksom, den fanns i bakhuvudet. Ja. Yeah. Fast då tänkte jag, då, det skulle vara en svensk Titanic. Ja, precis. Ja, just det, precis. Men jag hade inte räknat med att den skulle bli så stor. Nej, det... Och då trodde jag först att det här är en dark horse. Den kommer att tilltala
vuxna människor med erfarenhet och som har gått vidare i livet. Men sen märkte jag att det är väldigt mycket unga människor. Ja, visst är det det. Som vill sjunga låten och den kom lägre och lägre ner i åldrarna och sen såg jag bara att det breddades ut. Ja, det var... Ja, det är ju Py Bäckman som har gjort texten. Ja, just det. Hur tillfrågade du henne eller hur kom hon in i arbetet med? Ja, nej, jag frågade Py för att jag var ju tillfrågad som kompositör så jag var ju inne i projektet så som inne i projektet jättelång tid innan. Ja, ja. Och sen så var den här sången då och det kom olika texter och sådär och sen kände jag att nej, det funkar inte och så kom jag på den här melodin då som är Gabriellas sång och så kontaktade jag Py. Så Py skrev texten till den här melodin. Melodin skrevs först. Ja, okej. Okay, ja. Och vi fick bra, jättebra kontakt. Mm. Så, nej men och det är en sång som fortfarande lever. Ja, visst gör den det och det verkar inte ha något slit i heller. Inte på nära, den dyker upp titt som tätt på olika dels skivor och dels idol och sånt här också. Folk vill tolka den och sjunga den och, och i kyrk. Nej, men jag tycker det är roligt att den det blir en låt som får leva sitt egna liv och den kommer med olika arrangemang. Det har gjorts med ett arrangemang för dragspel. Okej, och alla möjliga instrumentala solister. Det är bara hårdrocksversionen som saknas nu då. Ja, det är nog bara den hårdrocksversionen. Jag har till och med hört någon version där munkar någonstans i Sydeuropa sjunger den. Jaha, okej. Ja, men det är väl härligt. Jo, det är härligt. Yeah. Det är roligt. Ja, yeah, precis. Jag har släppt kontrollen så att säga. Nu tycker jag att det är kul att folk gör en på. Ja, precis. Absolut. Ja. Yeah. Ett annat soundtrack som jag tycker... jag tycker allting är jättefantastiskt när du gör musiken. Men det som också står ut lite grann är en sång för Martin. Ja, just det. Sven Wolter. Den film, alltså filmmusiken i den också tycker jag är sanslöst bra. Alltså. Jo, den var ju, den handlar ju om en musiker också. Ja, precis. Det var jättekul att jobba med den. Det var också med Bille. Ja, precis. Ja. Det var roligt. Hur pass det känns som att, alltså man ser idag eller det, att musiken i en film är idag mycket mycket viktigare. Den har fått en större roll än för, ja, om man går tillbaka 20 år i tiden. Att man försöker verkligen producera ett riktigt riktigt starkt soundtrack till filmer också idag. Ja, det tycker jag verkligen. Det hör man på. Jag menar, om jag tittar på såna här serier som kommer från Netflix till exempel, så har man ju lagt ner värde på det verkligen. Ja, visst har man det. Jag tror att det har fått en roll, att det betyder något. Det är någonting som är jätteviktigt och betyder mycket mer nu. Va? Det är när man verkligen hör det kommer in pampig musik precis innan actionscenen ska börja eller någonting sånt där. Och det lyfter ju verkligen en scen eller en dramascen där man liksom ska gråta att man har lagt ett väldigt mjukt och fint och att det är mycket mycket viktigare nu. Jag tycker det är jättehärligt att filmmusiken kommer fram. Ja. För det är ju det är också en typ av dialog fast inte man pratar den utan den spelas istället. Ja, precis. Anledningen till att vi har det här idag, alltså det har blivit så aktuellt igen, det är jubelsången. Ja, just det. Det var ju som ett lite annorlunda projekt. Då, för att, du ska få berätta om det, vad det är för någonting. Jo, men det var så här att jag var uppe i Norrbotten i Kalix och gjorde en grej 2012. Och det var en ganska innovativ historia som vi gjorde där. Då kom det fram en kvinna som inte jag kände igen som stack till mig en dikt till Norrbotten. Och jag fick den och den hamnade i min portfölj och sen så åkte jag hem och sen tänkte jag inte så mycket på det. Och sen så märkte jag några månader senare att den där texten låg framme och jag fick en inspiration och började hitta en melodi till de här raderna. Som dikten är väldigt naturlyrisk. Ja. Men sen så jag kände att det här kan bli någonting. Men det var liksom en dikt, det var inte så sångbart. Nej. Så då pratade jag med min fru Lotta. Hon är jätteduktig på
sångtexten. Hon fick titta på den, så att hon omvandlade den här fina Norrbottensdikten till en sångtext. Trevligt, ja. Yeah. Så hon klädde den som en midsommarstång, kan man säga. Sen hade vi kontakt med Isabella Karlsson som har gjort dikten, och det blev ett godkänt samarbete. Mm. Jaha, och sen så var texten bra, och sen så började vi leta sångerskor, och så hittade vi till slut Anna Stadling, och så gick vi in i Benny Anderssons nya studio på Skeppsholmen och tänkte, just det, yeah. Och då kontaktade vi Isabella från Kalix, hon kom ner där, och det blev en jättegrej för henne, för att hon hade inte tänkt att det här skulle hända med hennes text. Hon ville bara lämna det till... Ja, just det. Alltså, men det som är lite intressant med den här låten, att det finns en berättelse bakåt. För att, jag vet inte om det är många jag tror inte många kompositörer har det, men jag tänkte, i det här fallet, här kommer det att bli en berättelse om hur det här kom fram och blev det blev. Ja. Så att det var ju slumpen att hon bara gick fram med den här texten. Och hon var en helt okänd kvinna för mig. Mm. Och att jag fick inspiration och hur det gick vidare då. Ja, precis. Den kunde ju bara blivit liggande egentligen. Alltså. Ja, men precis. Och sen så gjorde vi bildspel och gjorde en YouTube-grej av det som blev väldigt succéartad. Den är ju uppe i nästan 10 000 nu. Ja, precis. Och sen så small det till plötsligt och Allsång på Skansen ville ha... jubelsången. Och jag nästan, jag trodde inte mina ögon. Jag tänkte, här är jag på Allsången. Det passar inte alls. Så då kan man ju säga att det blev ju, om man backar bandet från Allsången och till 2012 där, på den där mörka lokalen där den text, så är det ju en fantastisk liten sagohistoria. Mm. Ja, det är en fantastisk låt. Ja, den är ju liksom en... för mig är det liksom när man sitter och kör bil upp Norrbotten på sommarkvällarna, kommer upp där mot Höga Kusten och ser den här magnifika naturen, alltså, som man inte kan beskriva. Nej, precis. Då får man en känsla i bröstet. Ja. Av det storslagna på något sätt. Mm. Så det är för mig är låten en, det är verkligen en hyllning till precis det här stora som finns. Härligt. Mm, det är ofantligt fint är det. Vi råder alla att gå ut och titta på YouTube. Ja. Och det är ju bara att skriva i princip jubelsången. Eller möjligtvis ditt namn, så kommer det ju som första träffarna där ju. Ja, precis. Vi la ut den på vår Facebook-sida också. Vi håller på att spela in nu en ny version med kör. Okej. Okay. Där kören är med och annars så blir det här riktigt... Ja, åt Gabriella sånghållet liksom. Ja, det måste lyfta. Ja, det. Absolut. Så det kommer en sån version också snart. Det ser vi. Blir det i år eller? Ja, jag hoppas det. Jag hoppas det verkligen. Mm. Det. Mm. Jättehärligt. Mm. Har du någonting på gång som är optimisterna var den senaste? Är det någonting som du vet ligger i närmaste? Ja, alltså, jag kan säga så här, det är inte egentligen film som är som jag har gjort så mycket, utan jag har gått tillbaks nu till min 70-talstänk och under kornet och har jobbat med musiker och gjort musik i den traditionen. Yeah. Bara för att få någonting annat som är väldigt tuff musik och väldigt nästan något hårdrockhållet ibland och helt galet alltså. Så det är egentligen det som jag håller på med, och det är 10 låtar som är inspelade där. Okej. Okay. Yeah. Så det ska komma så småningom. Men sen är ju då också, det finns material för en till filmmusikskiva, men det är inte någonting inom filmvärlden som jag tycker hittills har varit intressant som jag har velat göra efter optimisterna. Nej. Så är det inte, nej. Nej. Jag förstår, man måste ju ha ett eget känna att, det här vill jag verkligen tonsätta. Ja, för annars så blir det väl inte bra förmodar jag. Nej. Hur mycket, alltså när du får ett jobb och så här, alltså man ser ibland så här bakom kulisserna på DVD-filmer och sånt, och så ser man en gigantisk orkester och så. Ja, men jag vet att du gör ju väldigt mycket själv. Ja. Också. Har du andra musiker eller någonting, eller du är väldigt mycket själv och så alla hjälpmedel man har idag?
Jo, men alltså jag gör ju helst att man spelar in live med, yeah, med musiker. Vi har varit i Prag och spelat in. Ja. Yeah. På en jättefin med en jättefin orkester där i en studio. Där de spelar in väldigt mycket filmmusik just i den studion. Ah, okej, okay. Den är gjord för det. Mycket, ja, ja. Man kommer in där och ser man bilder på, ja, nästan John Williams och såna här som har varit, oj, där. Oj, oj. Ja, visst, yeah, visst, vet du, ja. Och jättetrevligt att jobba där. Så yeah, att, vi spelade in Marie Kröjer och även Liv och Ingmar. I den studion där, ja. Ja, i Prag. Yeah. Hur stor symfoniorkester har du ungefär bakom dig? Hur många jävla samma mannar, ja, är där? Ja, det brukar väl, det maximala jag haft är väl kanske 55-60. Och det är stort. Ja, ja, just det. Yeah. Sånt, yeah. Ja, precis. Ja, ja, men det är, och så ska man hålla, ja, reda på allt det också. Jo, det är mycket praktiskt för det är otroligt mycket logistik. Så att, yeah, fungera till själva inspelningen sen. Så att, men jag har ju jävligt bra medarbetare med arrangörer och notkopister och allt sånt där. Så att, härligt. Annars blir det väldigt, väldigt tråkigt att sitta själv och göra allt. Ja, yeah, yeah, precis. Men ja, man tänker, alltså när man ska nästan tänka på det ett snäpp till. Eller i alla fall när man ser filmen andra gången, vilket arbete som ligger bakom, ja, den här musiken. Ja. För det är ju inte, ja, någon som bara suttit vid någon keyboard och klinkat. Nej, utan det är ju nej. Hur stort som helst. Alltså. Ja, visst, det är jättemycket. Och det är planerat och det är tusentals demos före det som, yeah, har refuserats. Ja, det måste det ju bli. Jo, det är det. Oj, oj, oj. Ja, precis. Ja, har du någon idol själv inom filmmusik? Alltså, du nämnde John Williams. Har vi Bill Conti? Ja, men jag har ju naturligtvis Nino Rota. Gudfadern. Ja, just det. Ja, ja, just, ja, det tillhör ju verkligen. Fantastiskt där. Ja, just det. Ja. Ja. Är det någon du har träffat av de här stora i något sammanhang? Nej, jag har varit i, jag var i New York. Lasse Hallström höll på med, jag kommer inte ihåg vilken film det var, men då satt det, ja, det satt några kompositörer som jag kände igen, men de satt i en studio och jag gick inte så nära, men jag kunde se dem där i alla fall. Ja, precis. Så att det var, men annars har det inte varit. En annan som jag tycker också, det är Preisner. Just det, yeah. Ja, just det, som har skrivit till de här, den blåa, den röda, yeah, är det, just det, ja. Franska, ja, trikoloren där är ju. Ja, ja, absolut. Ja, precis. Om man, när du ser en film, tror du att du ser den lite annorlunda än en normal filmtittare? Alltså man ser när du sitter och analyserar musiken, eller tänker du själv att nej, men där skulle det istället varit liksom. Alltså jag brukar verkligen försöka släppa det och försöka njuta av filmen. Men ibland, om jag börjar tänka på det, då förstår jag att det är lite overdoligt ibland. Ja, yeah, yeah, okej. Okay. Att det är överarbetat. Okej, okay, yeah, ja. Men jag kan ju tycka till exempel att det är väldigt läckert med såna här små signaturgrejer som man kan höra i, ja, de här lite tyngre serierna som man ser. Breaking Bad och Orange is the New Black och de här. Själva themet, så att säga. Ja, alltså, jo, att de har lyckats hitta någonting som gör att man känner igen serien. Ja, yeah, yeah, precis. Och det är ju en konst att hitta vad det än nu är för någonting. Det är kanske inte nästan musik ibland, det är bara ett sound eller, yeah, någonting. Yeah, precis. Så att det, jag tycker att det är jätteskickligt att kunna hitta. Ja, det är det, absolut. Jag är så imponerad, ja, ibland av filmmusik, alltså de som gör, ja, musiken, så det, ja, att man kan få, alltså det kan stämma så bra och alltihopa. Ja, visst, för jag menar det, jag förstår inte hur man kan lyckas bara liksom att få bild och text och allting går ihop, alltså, ja, om man har melodislut. Nej, men det är en jätteprocess. Ja, det måste det ju vara. Ja, det är det. Ja. Vi önskar dig stort lycka till med vad du än tar för dig. Ja, tack, vad trevligt det var. Jätteroligt. Och gå ut, var ska man söka om nu lyssnarna vill läsa mer om dig eller sånt där? Var ska de klicka på internet? Eller då, och de vill lyssna och så här? Ja, man kan ju klicka på Stefan Nilsson filmmusik. Ja. Då kommer man ju,
Och sen finns det någon sån här databas inom film, inom filmvärlden, bara databas musik Stefan Nilsson. Då ser man alla de här filmerna som jag har jobbat med. Yeah. Finns det saker ute på Spotify med dig? Typ den här skivan filmmusik, finns den ute? Vet du om den är på Spotify? Jo, den ska finnas. Och sen vet jag att det är på gång nu att det ska komma andra grejer på Spotify. Ja. Yeah. Jag råder alla lyssnare att lyssna på allt som finns bara. Och ta fram de gamla Beck-filmerna och titta om. Och så tänk på musiken när ni tittar på filmerna. Att det, just vilket jobb, för nu har vi hört hur det går till och sånt. Så. Ja, precis. Ja. Ett stort tack och vi ska det var jättekul att du tog upp jubelsången här. Ja, det ska vi göra. Det är fantastiskt, det är det. Ja. Det är roligt. Så att, ha det jättebra och som sagt, lycka till med allting. Ja, tack så bra. Tack så mycket. Hej. Tack. Hej.